Att inreda ett kontor kan vara en rejäl utmaning. Det är mycket man måste tänka på för att få till en miljö som både är fin och funktionell. Det här vill AJ-produkter förenkla för dig. Därför har de tagit fram 5 stilkoncept med kompletta kombinationer av möbler som ska göra det lätt att inreda rätt och få det snyggt samtidigt. Konceptet modernt och stilrent är framtaget för dig som vill skapa en harmonisk och avskalad arbetsmiljö som gör det lätt att fokusera. Den har en lugn och sober bas, vilket gör att man inte blir distraherad av starka synintryck eller upplever att interiören konkurrerar med det arbete ni själva skapar. För att få in mer livfullhet i det här konceptet kan du addera trä och gröna växter, gärna med olika storlek på bladverken. Lägg också till olika texturer och jordiga toner för att skapa en varmare och mer ombonad känsla. Skrivbord i trä reflekterar inte ljuset lika skarpt som en vit yta, vilket ger mindre risk för bländning. Och de sväljer heller inte lika mycket ljus som svarta skrivbord gör. Många företag måste jobba med mindre ytor för sina anställda och kan inte alltid erbjuda egna rum. Ett öppet kontorslandskap gör att man kan få ut mer av varje kvadratmeter, men det medför också en del utmaningar vad gäller arbetsron. Genom att sätta avskärmande absorbenter mellan skrivbordsplatserna kan man dämpa många vanliga ljud. Både sår från samtal, men också stegljud och skrapljud från den som arbetar bredvid. När en medarbetare är i behov av avskildhet och lite lugn och ro i det öppna kontorslandskapet är en fåtölj som Clear Sound den ultimata lösningen. Här kan man ta ett spontant diskussionsmöte med en kollega, ett telefonsamtal eller digitala möten när man vill undvika att störa sina kollegor. Det finns mycket man kan göra med möbler för att skapa en behagligare ljudmiljö. Till exempel kan mjuka material som mattor och stoppade möbler fungera som ljudabsorbenter. För att skapa rumslighet i ett öppet landskap kan man använda sig av hyllor och skåp som rumsavdelare. Dold förvaring kan också hjälpa till att reglera sinnesintrycken och minska distraktionerna. För den som är känslig för stökiga miljöer och har svårt att koncentrera sig kan skåp med jalusier och lådor hjälpa till att dölja sånt man inte använder för stunden. Idag jobbar många hemifrån, men en viktig anledning till att man fortfarande vill komma in till kontoret är för att man vill träffa sina kollegor. Se därför till att inreda även för det sociala utbytet och inte bara för det enskilda arbetet. Noga utvalda detaljer som böcker, vaser och konst bidrar också till hemkänsla och sätter en mer personlig prägel på ert kontor. Konferensmöblerna är utvalda för att de ska fungera för presentationer, digitala möten och socialt umgänge. Bordskivans båtform gör det lättare för alla mötesdeltagare att se varandra i ögonen och gör också att rummet känns luftigare. Vridbara stolar gör att man enkelt kan vända sig mot den som pratar och även alternera sittställning under långa möten. Beställ nu på ajprodukter.se.